Åh, oh, jag dör. Aj, aj, aj. Oj, oj, oj. Hej, välkommen till... Vet du en sak jag tänkte på? Vadå? Nu har vi sett hälften av PO. Det är fan sjukt. Det är sjukt så fort det går. Och vi är kvar. Jag hoppas att du åker ut snart. Men detsamma. Okej, då ser vi. Vi kan ta reda på det. Det var faktiskt jävligt tråkigt att vakna upp på hotellet utan Emma, men... Oj. Så är det. Han sover naken med Gabby. Man kan inte annat än digga smiley. Ja, men faktiskt. Alltså, han är bara sjukt. Alltså, han är bara sjukt. Ja, verkligen. Jag saknar Emma, men samtidigt... Han är ju största stjärnan på ett sätt. Alltså. Nej, det här var måndags, va? Alltså, natten var ju bra. Jag visste att... liksom att det skulle hända någonting mellan mig och Gabby. Vill du ha myste lite? Ja, men jag vet om att jag... Han kör din! Han kör min! Myste lite! Alltså, det är du och jag, Smile. Jag låg med henne, men jag älskar med dig. Ja, nu duger man liksom. Okej. Okay. Nej. Smile. Vilken idiot. Oj! Vänta, vad sa han? Han låg med henne. Nej. Som jag älskar. Eller va? Sa han, vänta, spå tillbaka. Sa okay, han låg han med Gabby? Jag vet inte. Men det ska de ha spelat upp. Det är väldigt romantiskt. Jag älskar romantisk musik. Nej, det fanns det där ut som var smajt nu. Det där fanns sämre än vänta. Det är bra. Jag visste att liksom att det skulle hända någonting mellan mig och Gabby. Vill du ha myste lite? Ja, men jag vet om att jag och Gabriella kommer ligga om det fortsätter så här. Alltså jag kommer säga så här till Emma. Jag låg med henne, men jag älskar med dig. Aha, alltså. Men han menar att de kommer ligga säkert. Ja. Och då kommer han säga... Ja. Tältveckan? Ja, jag kan inte till någonting om tältning. Så jag kan inte ens fälla upp ett tält. Ja, Gabby-veckan. Fan vad jävligt, det älskar jag ju. Alltså fan Jeppe, det här är du bra på. Jeppe, kan du lära mig hur man tältar upp den här jävelskapen? Ja men fan vad nice. Är det här rätt? Men fan vad jag går inte ihåg. Det är min jobbiga minne. Oj, eller festivalveckan. Men hallå, ska jag göra mig snygg och så inför att skära, eller? Jaha! Jag frågar ju dig! Ja, just det. Jag ska göra bra intryck. Inte för bra, och, men... Nej, vi ska göra bra intryck, sen ska vi få med henne. Men ska jag säga att jag är med dig? Tycker du det är bra det? Ja. Det är därför det är bra att det är du, Smile och Haider som är där som kommer berätta samma sak. Och Jeppe kommer berätta sin grej. Mm. Exakt, det är fan sant. Men en snabbis där innan de skär. Fan vad du tjatar om rockstjärna. Du kanske... Jag tar nu backstage. Jag tjatar om snabbisen. Nej, Vem? Bort med tankar från rockstjärnan. Gabriella borde vara nervös för att jag kommer in på något sätt försöka påverka den nya rockstjärnan. Om hon nu är en sån här riktigt jävla Katy Perry liksom, då kommer jag nog vilja äta upp henne själv, men annars så får henne till Smile. Alltså, ja. Fint. Varför skulle han få henne till Smile? Jag vet inte. Sabina! Deltagarna ska bli helt förvånade över... Alltså, det här är en av mina absoluta favoritpersoner i hela Paradise Hotel. Jag håller med dig till 100%. Jag heter Sabina Tranberg, jag är 20 år gammal och jag kommer från Göteborg. Ja, det gör hon! Fan, vilket intro! Då är det ju Alin, och det är alltid Alin jag festar. Jag är en ganska känslig person. Jag hade haft möjligheten att bli kär. Men jag är väldigt envis och går in med inställningen att inte bli kär så blir jag inte det. Fan vad fett. Så jävla snyggt. När jag checkar in på hotellet så får killarna passa sig. För att jag kommer rocka av kläderna allihop. Ja då! Vilket sex har du på här nu? Du har legat med en. Hej, jag har legat. Men har du legat? Ja, nu kan du erkänna. Har du legat med? Ja, men jag legat med. Hur många gånger? Bara en gång minst. Ja, Anna är väldigt sjuk alltså. Hon är ju väldigt sjuk. Alltså hon gör ju typ allt. Känns det så? Nej, alltså, nej. Vad vet du om det? Ja, hon säger jag också. Hajen! Vänta. Men det känns som att hon är liksom inte den som backar liksom. Får hon sig dålig hajen? Ja, hon, nej det har hon inte. Men du går ner på henne i alla fall. Eller? Har du? Nej, säg nu. Det
Fittslickare än en deluxe. Vad vet Smile om det? Ja, jag vet inte. Jag vet att sen tidigare att Christian, han är en pleaser, så att säga. Han gillar att gå ner och jobba på tungan. Fan, vad härligt att höra! Alltså gud, att mamma och pappa kommer att skjuta mig i huvudet. Min mamma kommer att skjuta dig i huvudet. Tanke på att du nästan har åka ut nu. Och du hade Emma som din räddning. Nu har du Gabriella som din räddning. Men efter Gabriella kommer in en ny kille. Då kommer hon spela ut dig. Ja, det är det hon har sagt. Hon sa det senaste idag. Från hjärtat. Sa Gabriella dig idag. Från hjärtat av ett hjärta. Framför den. Alla. Oj! Gud vad ful spel. Ja, det där är riktigt. Hallå? Det kommer läsa på nylen. Det kommer gå in i en lille förstärkning. Det kanske blir bra. Under de här dagarna när Gabriella... Det var ju för sig inte. Absolut inte att hon ville välja liksom att hon skulle alltså, välja bort Smile. Alltså jag älskar Johanna på ett sätt, men den här korkheten det... Fast jag vet inte om det är korket eller medvetet. Nej, det vet jag inte. Nej. Nej, fortsätt. Det kan mycket väl vara medvetet. Så har jag samlat information om att hon vill skicka ut Smile. Samlat en annan kille, så vill hon hellre ställa sig med honom. Du behöver inte säga att jag har sagt det. Jag har inte sagt det, jag ska inte säga det. Och säga det där till Smile på fyllan. Vänta, oj förlåt. Det här vill jag säga. För nu kommer jag ihåg den här kvällen. Jag kommer också ihåg den nu. Jag kan inte stå med Smile. Han kommer köra ut mig med huvudet här. Va? Jag har inte sagt det. Driver du? Tror du att jag skulle säga det? Varför skulle den personen säga det? Men vem sa det då? Jag tror du kan lyssna ut vem som har sagt det. Är det Johanna eller? Han sa det till dig, Smile. Smile sa det till dig. Du har ingen att stå med. Exakt. Det är klart hon säger så. Exakt. Hon har ingen stå, men det är klart hon säger så. Alltså, okay, så Johanna fan, går och säger hade till Smile helt rätt, att alltså. Jag inte vill stå med Smile, att jag litar inte på honom, bla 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 bla. Jag har ingen annan att ställa mig med förutom Smile. Så jag vet inte vad fan hon snackar om. Jag förstår varför Johanna säger det på ett sätt, för att hon vill ställa sig bakom mig, hon vill att jag ska vilja henne. För hon vill stanna, hon vill rädda sitt skinn. Men så samtidigt kan jag ju inte låta bli och tänka, är det här sant eller inte? Jag vill veta om det Johanna har sagt till mig är sant. Men om hon säger det för att hon vill att om du blir en bra sammanhang att jag ska vilja ha vilka är nu jag kommer in? Men varför går man och ljuger och säger att jag har sagt sådär om han? Alltså det är såhär... Sitter och dundrar ut en hel del jävla kul. Jag är ju skitlack. Det här som Johanna säger just nu, så är det inte. Det är ren jävla skitsnack. Ja, det är sant. Fan, jävla fitta. Alltså, nej. Men du tycker jag vet det, att ni går emot mig. Jag vet att ni tjejer har den fattningen. Jo, det är därför, alltså, det är därför någon har målat jävulshorn på min bild. Så helt seriöst, jag kan nu stå ut och säga, alltså, vem gör något sånt jävla omöjligt och skriver fucking röda ögon, en fucking jävulsvans, vem gör något sånt? Kan ingen stå för det, vi har det på film, första riktiga... Men Johanna ritade ju jävulsvansen själv. Jo, det kommer fram, men... Tjafset! Till en check, alltså, för mig var det bara att jag tog Johannas parti för att jag tyckte det var lågt. Åh, jävla vad jag är. Du har ju rätt, sant. Ja, men jag blir... Men nu, och du vet, där kände inte jag det så bra. Man får tävla, man får bara köra filspel. Men personangrepp och när man går på många på en, det tycker till och med P och Jeppe är fruktansvärt. Han är ju inte seriös. Okej, okay. Alltså, måste du sammanfatta ja, lite. Alltså, vad finns det? Jag vill så först och främst bara säga en sak. Det är att de har ju klippt bort jättemycket från det här Johanna-bråket. Ja. För det var egentligen jättestort. Och sen så bråkar jag och Christian i det. Så de har helt klippt bort över att jag tyckte att Johanna och Hambe gick hårt på... Hambe och Anna gick hårt på Isabel. Men nu, helt ärligt, så har jag... Helt fel. Och jag tar tillbaka allt dumt jag sa mot dig. Och jag kan säga till Anna, hade jag känt dig lika väl då som nu, så hade jag vetat att du hade rätt. Såklart. Men det var ju som du sa, det var svårt att veta, gjorde hon det, för det gick ju rykten efter det här. Ett var att hon gjorde det med flit, ett var att hon var, alltså hon hörde fel och tog slutsatsen och liksom bara gjorde ett korkat
gjorde en korkad slutsats. Mm. Och det verkar ju som att det var det. Det är ju där det blir en frustration när man vet, det här är inte sant. Och man bara, är du så ondskefull att du står här och ljuger upp en sån sak och nötar på den saken? Ja. Hur mycket man försöker förklara det gott, då blir man ju förbannad. Eller är du så korkad att du inte fattar vad du håller på med? Ja. Det är liksom de två man har att välja på och då blir man inte glad vilket som. Nej. Så alltså, jag trodde ju på riktigt att hon, för jag sa ju bara, varför ljuger du? Ja. Jag trodde hon verkligen ljög för att hon var så säker på sin sak. Jag bara, sluta ljug, sluta ljuga, men du vet att det är inte sant. Jag bara, varför gör du det här? Ja. Och sen så är det ju mycket alkohol i det här. Ja, ja. Så Johannas känslor säkert blev jätteförstärkt, men våra känslor blev jätteförstärkt. Ja. Alltså, så är det ju. Det är klart att det är, man förstår liksom. Och det är allting förstärkt 1000 gånger där inne. Men ja, men fan vad bra vecka. Det var jävligt speciellt spännande. Gud, och det är så kul att Sabina äntligen är inne i huset. Sabina är fantastisk, Sabina. Ja. För att inte missa några fler klipp med mig och min mail, så glöm inte att hit that subscribe button. Smash it if you want to. Mike, vi ses i nästa klipp. Puss och kram. Puss och kram. Hejdå.